won't you pour me another? I'm going in, so wish me good luck. Yeah, gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love. God morgon, det är lördag. Det är så fint när det hänger ut lite grann här bak. Men alltså, mitt skinn, mitt ansikte, fuckar ur. Jag har fått så mycket finnar och de gör ont. Och det här är det värsta på länge och det måste vara på grund av kylan. Alltså det har varit typ 20 minus hela veckan. Och det har varit så här fina och vackra soluppgångar. Men kylan tar koll på mig. När man går ut och går med hundarna, man ska egentligen hålla sig inne. Men har man gyckarna, då måste man ju rasta dem. Och då får man så här. Jag skulle egentligen ha haft typ en, jag tänkte så här, en rånarluva när jag går ut och går. En varm i ylle. Det hade ju varit det ultimata, men jag tänkte att det skulle se konstigt ut. Rånarluva med två hundar. Bara ögonen sticker fram. Hallå. Eller, det var en tjej som skrev på Twitter. Hon Sandra Lee skulle göra ett bankrån. Och då var det Swarovski. Rånarmaskar. Förstår ni hur snyggt? Och jag tänkte bara, men hur vet hon vad jag har för planer för 2018? Hon läste i min almanacka kanske. För jag har ju funderat här så här, mål 2018 är 29 april, råna en bank så man äntligen kan bli en äkta influencer. Köpa en Gucci, en Balenciaga, den här röda med guldiga detaljer, en Chanel och en platsbyggd bokhylla. Det är det jag behöver för att bli en äkta influencer. Nej, jag skojar bara. Förlåt. Det var ett skämt. Men alltså, jag hatar att heta Sandra Lee. Har jag sagt det någon gång? Det är mitt namn från Apberget. När jag var 40 och var mest aktiva på Apberget. Sandra Lee. Förstår ni hur aktiv jag måste vara då? Jag var mest aktiv av alla i Västerbotten. För det känns som det var Västerbotten som hade Apberget. Och det var, jag vet, alla pratade ju typ som en lunarstorm, bilddagboken. Men vi hade då Apberget. Och det var så kul. Jag saknar Apberget. Det är så här, Facebook, det suger. Det är skittråkigt där. Men Apberget, det var helt annorlunda. Man kunde skicka support till varandra. Det var det bästa och dyraste man kunde köpa. Och det var ju verkligen så här, alltså man köpte saker och skickade till varandra. Du har fått en ny sak. Förstår ni hur glad man blev då? Då kunde man typ ha fått ett hjärta eller ett paket. Och det här kostade ju alltså riktiga pengar. För då ringde man från sin hemtelefon för att fylla på. Och då kommer det på sin hemtelefonsräkning. Förstår ni hur länge sedan det här är? Det känns som ett annat liv. Ja, det är i alla fall, det är därifrån mitt namn Sandra Lee kommer ifrån. Först hette jag Snigel Sandra. Hur kunde jag heta Snigel Sandra? Så det tur att jag inte hette det på Instagram. Nu ska jag ha Instagram Snigel Sandra. Då hade det varit mitt nickname. Då hade jag gjort en YouTube-kanal som heter Snigel Sandra. Oh fuck. Idag är det alltså lördag. Och igår var det då en fredag. Kan ni kanske förstå logiskt tänkande om man kan då veckodagarna. Det var ingen speciell dag så jag tänkte det är ingenting att jag vloggar. Jag satt bara och redigerade. Sen var jag så trött. Typ klockan 6:30 då la jag mig i sängen. Så bara, nu ska jag kliva upp. Så la jag mig igen. Och fy fasiken. Sen fick jag en chatt av Nassan Ian. Vad tror du om några drinkar imorgon? Ja, jag är så sugna typ. Jag bara, oh hallelujah. Jag klev upp ur min säng. Jag städade hela dagkvällen. Så nu är jag riktigt taggad på det. Förutom mitt absoluta problem som jag alltid pratar om. Jag har inga kläder. Så nu måste jag påbörja den här morgonen med att prova olika kläder. Sen måste jag rasta hundarna. Och så måste jag sminka mig. Det var en liten uppdatering. Okej. Now it is way too late, but I just can't get my eyes off you. Maybe we will regret this, but tomorrow is another day. And I will do anything, I will do anything to get your love. Hey, won't you pour me another? I'm going in, so wish me good luck. Yeah, gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love, because it's on. Guden då, Rudolf med röda mulen har återuppstått i januaritid. Men okej, jag har hittat en outfit. Det får helt enkelt bli en classic black blazer with a belt. Det kan liksom aldrig gå fel. Jag känner mig alltid så finast när jag har så här kavaj, kostym, ni vet, som en classy bitch.
Så jag känner mig nöjd. Jag har städat och mamma kunde ta hundarna. Så jävla skönt att slippa harvas ut i iskylan. Och nu tänkte jag då sätta igång och sminka med. Och sen ta på mig min kawaii blazer and start a party. Och just det, alltså en gång då dejtade jag en kille. Och då sa han så här, han bara, alltså tjejerna här brukar ju typ ha jeans och blus. Då förstod jag direkt. Det här kan aldrig... Va? Låt mig berätta en anekdot utan att du lägger i. Då förstod jag direkt. Jag måste dumpa den här karln. Ska han säga vad jag ska ha för kläder? Då åkte du ut genom baknaren. Hallå? När man ska ha det man känner för. När jag var liten då var det typ så här. Jag kommer ihåg, då kände man många gånger bara, vågar jag ha det här? Våga ha. Det har jag lärt mig. Det är jag stolt över mig själv. Jag har det jag tycker snyggt och jag bryr mig inte om vad någon annan tycker. Visst är det ganska bra. Försök hitta positiva grejer i min egen själ. Nu ska jag sminka mig. Jag ska mig lycka till. Det brukar alltid gå till helvete när jag ska sminka mig. Men jag har sagt så här. Jag vet ju att det är för att jag har negativt tankesätt som det blir så här. Så nu ska jag tänka så här. Jag kommer att bli så vacker så. Det kommer att vara det ultimataste vackraste jag någonsin har varit. Ding! Och nej, jag måste sluta med det där fucking dinget. Okej, okay, let's do this. Så nej, det kom till mitt fram på kameran. Det är den rödaste himmelen det någonsin har varit. Wow. Sådär! Så redo för party man kan bli liksom. Så nu ska jag typa göra det sista. Tända ljus, ta en drink, göra mig redo, slappna av. Yay! Här har vi då den slutgiltiga outfiten efter 900 timmars provande. Men det blir alltså den här, och första gången jag hade den så hade jag ett strassskärp ifall det är någon som lade det på minnet. Nu har jag det tillhörande skärpet som är ett sånt här, jag älskar såna här skärp. Så, kanske nu. Sånt skärp. Och sen bara over knee with boots. Black is always black, simple and classy. Just det, de här öringarna har också, de är från, vad heter, Snö of Sweden. Och jag kände bara att de var fina. De är så små men ändå glammiga och fina. Passa mobilen. Vad ska jag ha till? Skjorta. Nej. Va? Jo. Jumper. Ingen jumper, Isak. Ska vi varje gång nu ha kläddiskussion? Nu måste jag då försöka ta en selfie. Jag hatar ju det för det går aldrig så, som man vill. Nu blir det helt slut. Det här är som, this is my cardio. Taking a selfie. Och klockan är ganska mycket nu, den är 7:30. För det blir så att när Sanin kommer och hon tar med sig sin kille, så Isse ska vara med, så kommer kanske alla, så det blir som ändå ett stor partaj. Ja, stor, beror på vad man jämför med. Men det blir nog skitkul. Sen så röstar Isse att vi ska gå på Bishops, för att de har dart. Och då blir jag lite rädd, för där finns det många såna här som man, ni vet, man inte riktigt gillar. Medelålders män. Jag håller med. De fattar inget. Men man kan ju dra alla den kan, men... De flesta har ju inte hästarna på stallet, om man säger så. Va? Ja, okej. Okay. Vadå? Jumper. Det är en snygg tröja. Vilken är det? Svart, men tryck på svart. Nike SB. Ha. Det är under t-shirten. Ja, vad är övertröjan då? En svart. Med? Svart tryck på. Sammet. Ja. Jaha. Det är typ simmande. Alltså jag har fått så mycket finnar och det ser, men jag tror nu mamma säger så här att hon har varit ifrån Viggo i en vecka och då har hennes läppar blivit normala. Sen är hon med Viggo i en minut och då får hon jättetorra, okej, en timme sa hon, då hade hon fått jättetorra läppar. Hon säger att han har extremt uttorkande saliv och det är det jag har i ansiktet. Fattar du? Han får inte slicka så mycket där. Nej, det här blir inte bra, man ser alla finnarna. Nu ska vi köra en lek. Okej, vi ska köra ett rollspel. Okej. Att vi är på en dejt. Okej. Du har bjudit in mig på en dejt. Nej, du får bjuda in mig. Nej, jag ska ju komma in. Okay. Då har du typ dukat upp sådär. Ja, jag ställer fram ett tid och allt. Ja. Kom in. Hej. Hej. Ja, kul att ses i den. Ja, liksom. Vi träffas på Tinder. Ja, detsamma. Fin. Va? Ni, är det här min eller? Jag bjuder på en cider. Jaha, men du har druckit halva innan. Ja, jag vill bara provsmaka. Vad jobbar du med? Var det kul? Ja, det var en speed date.
Ja, exakt. Vi låtsas att det är en speed date. Jag jobbar på Rörsjöverken. Jaha, okej. Okay. Det då? Där jobbade en polare. Jaha, vem då? Jimmy. Jaha, Johan. Vet jag någon där. Det är ganska många där. Jo, exakt. Det är väldigt många som jobbar där. Ja, okej. Okay. Vad gör du? Jag är influencer på Adviral. Jaha! Vad innebär det? Jag har aldrig hört talas om det yrket, typ. Nej, det är typ så att man influerar andra, typ. Ja. Till vad då? Typ olika saker. Men vad gör du när... Vilket djur gillar du mer? Häst eller... Ursäkta? Hund skulle jag nog säga. Du då? Vad var alternativen? Häst eller hund, sa du precis. Hund. Jag bollar efter något, eller? Ja. Nu har tiden nog gått. Ja! Är det nästa då? Ja. Okej, ja, men det var kul att ses. Nu kom nästa. Det är Bonde söker fru. Kom igen. Hallå? Hej. Hejsan. Ja, då där. Hej. Kul att ses. Kul att bara vi kommer hit. Hur kom det sig att du var under mitt brev? Du hade verkligen en förvånansvärd röst. Den var jag aldrig väntat mig. Ja. Okej, okay, men jag tänkte mig mer om du kan svara på frågan. Liksom, vad gjorde du att du valde mig precis? Var det kanske foto? Jag har fotot bland annat, men även att du har gillat jakt och fisk. Jakt och BDSM? Precis. Ja. Du är också fan av BDSM, eller? Ja, det är jag lite annat sådär. Vad mer gillar du att forska i sänghalmen, om man säger så? Ängå. Ja, ah, okej. Okay. Ja, det är inte min favorit, men det går vad som helst. Det går väl in i alla hål, om man säger så. Är det favoritmat? Korvstroganoff. Okej. Din? Pitapalt gillar jag. Det är så här, båda gillar husmanskost, så det skulle kunna göra att ni typ passa. Man tänker så här, är det bröllop och barn? Och ja, men du har en ganska drama. Dramig, du är störande. Vad säger du det på mig för fråga? Om du börjar grina här. Jag har väl aldrig grinat. Det är första gången jag ser. Men på videon ni skickade in. Grinade jag i den? Ja, jag oj, då tog jag... Glömde nog klippa bort det. Men du valde med mig ändå. Ja, jag ville väl försöka utforska det mer och intressera mig mer om det. Okej. Okay. Ja. Men hur ser du din framtid då här på gården? Ja, det är väl det vanliga här med djuren och läggdjurna. Jag vet inte om tiden har gått. Är det 3 minuter kvar? Mm. Jag tror inte vi ska passa. Va? Det är inte sparka mig! Jag kommer inte att anmäla det! Bonde helvete! Aj, det är misshandel. Next! Ja, hej! Eva! Fick du lika rätt som jag? Okej, okay, återgå till roll. Ja, det är Eva här. Vad har du hette? Får man röka här? Fick du bara en snabb fråga? Nej. Det stod ju i brevet att du var både djur och rökfri. Skrev fel. Det är sånt som händer. Du då? Rökte du någon slags substans, eller? Jo, opium. Ja, säg! Vi passar nog. Du ser ju det här på en bar och sånt där. Eller hur mycket det står i handen nu? Så här. Hur ser du på framtiden om barn och så? Det känns väl som att jag skulle vilja skaffa barn i framtiden, ja. Men... Då tror jag min taxi är här, för jag har gjort det här, vet du vad? Jag har haft 9 barn och 10 förlossningar. En överlevde inte och den har jag med mig. Du vet, askan har jag med mig i ett sånt här. Det lät ju nästan psykos eller alltså. Varför tror du jag rök opium? Och varför rök du opium? Svara! Jag ville vara cool inför... Jaha, du är en sån här svag jävel. Nej, då tror jag inte min passa. Men du får ha det, Leif. Hoppas du träffar den rätte. Titta! Okej, nu måste vi sluta leka teater och påbörja the real party.
lever. Skjut mig aldrig för en kan jag dö. Får göra vad du vill med ikväll. En måndag, månens dag. Jag insåg igår att jag hade glömt ladda kameran, så den var helt no battery. Och sen var det liksom söndag bakis. Det hände inte så mycket kul då. Så det var liksom lika bra. Men vi hade i alla fall väldigt kul i helgen. Vi gick på Kalles. Och jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det. Kanske böndernas paradise. Ja, det är väldigt mycket blandade människor. Det är alla åldrar och det gäller att vara på tårna. För till exempel, typ det första som hände, då fick vi som ett bord. Ni vet, det är bord och det är klibb och det är kladd på bordet. Men då satt vi som där och sen helt plötsligt, kom det en sprutandes drink. Och vi fick på oss, både jag och Jasper, åh herregud! Och sen ser man dem kar. Naturligtvis en kar som kastade sig över en annan och bara, vad fan gör du? Och ordningsvakterna fick ta honom, bara, du, lugna ner dig. Och sen hamnade vi i en liten dispyt där med någon annan konstig kille. Och, ja, det är väldigt speciellt ställe skulle jag säga. Men det var jäkligt kul ändå. Vi var ju liksom på dansgolvet, vi drog ner medelåldern rejält där. Men det var jävligt kul ändå. Living on a prayer, na na, I make it, I swear. Och jag tänkte alltid på Guitar Hero, då hade vi den. Living on a prayer, dit. Eller är det en samma låt? Men så det var helt enkelt en lyckad helg. Och jag har alltid så himla kul med Jason och Sanin. Så det kan liksom inte bli dåligt vad vi än gör, känns det som. Idag är det då alltså måndag. Och jag har väl typ bara redigerat. Eller jag har ju faktiskt sminkat mig här lite grann på en måndag. För alltså finnattacken, det var så här att jag klarar inte av att se mig själv i spegeln den här dagen. Utan den har evolvat. Och det är inte kul, alltså det värsta är att jag har en läppfinne. Och här var det ett gult sår. Åh fy fasiken. Så ja, det där kanske var lite till mig. Men jag har alltså sminkat mig för att jag kände att det här klarar jag av. Så det är typ det jag har gjort idag. Jag har tvättat gardiner och jag har redigerat. Och nu är klockan typ 20. Och jag ska se här. Okej. Yes, jag håller på att chatta lite grann med Fanny här. Så jag tror jag ska gå hem till henne. För alltså, Fanny, nu har ju hon haft sin egen lägenhet ganska länge. Men hemskt nog så har inte jag varit där så himla många gånger. Det känns faktiskt lite hemskt när jag säger det. Jag har inte varit så många gånger i min systers egen lägenhet. Oh my god. Men det, hon jobbar alltid, eller så är hon sin kille i Luleå. Och annars så jobbar jag. Och jag vet inte, alltså det är så dåligt på att göra grejer på vardagen. Det måste jag bli bättre på. Jag tror ju att det är faktiskt en av anledningarna till att jag är en depressed person. Jag är bara hemma i min lägenhet. Inte konstigt man blir psykotisk galen. Men samtidigt så känns det lite jobbigt. Fanny bara, men kom hit då. Då känns det först som bara, nej. Och det har bara blivit en extrem vana för mig. Att jag bara är bara hemma. Det är inte bra. Förut när jag var ung, då gjorde jag grejer varje dag. Det spelade ingen roll. Jag var alltid på att göra grejer. Var det 30 minus? Ja, men vi går ut och går. Vi går till Kone. Alltså Konsum, det kallades Kone på vår tid. Vi går till Kone, ja det är liksom 5 kilometer dit. Men vi tar en liten trädelätsk här i Vinterviken. Sätt oss på Folkan. På Godgolvet där borta. För Godgolvet, då var det så här värmeslingor utanför Folkan. Och gud, jag hör hur det här låter. Vad är det för konstigt språk? Godgolvet, Kone, Folkan. Det är så här väldigt ursviken ordbok, ska jag säga. Ja. Så, men nu har jag då blivit en hemmaperson. Som jag går och städar som en himla kärring. Så nu tänker jag, nu måste jag ändra på det här. Jag ska ta mig själv i kragen och fara hem till min syster. Fast en måndag. Wild and crazy girl! It's me! Hon fick en ny dosa i julklapp. Alltså tv-spelsdosa. Så vi tänkte vi skulle se om vi hittade något spel som man kunde spela två i. Men då fick hon nu uppgift här att hon skulle kolla det. Men det fanns typ inte så många spel. Det var bara, vad heter det, plattformspel. Och vi ville ju ha adventure. Men då frågade jag, finns det några skräckfilmspel? Nej, skräckspel. Då sa hon 105 stycken. Då skrev jag, kommer. Yay! Och idag har jag faktiskt också varit och hämtat ut min nya vinterjacka. Äntligen kan jag passa in i klimatet.
Och nu, ni vet att jag alltid sa att jag bara hade en jacka en gång för länge sedan som jag verkligen gillade. Men det var storlek extra, extra, extra small. Så jag kan inte ha den. Men sen, Lisa, om du ser det här. Hon tipsade mig. Hon bara, Sandra, här finns det på rabatt. Jag bara, jävla Lisa, tänk som fan. Så jag beställde den. Så nu ska jag öppna den. Så ska vi se om den är som jag minns den. Åh nej, tänk om den är ful. Jag hoppas att man kan rutinera. Okej. Så vi Lars. Är sponsored, but I wish. Men just tillsammans kan jag passa på att visa det här paketet som jag hämtade ut typ innan jul. Flagster.se. Vi hade inte hört talas om dem. Jag måste läsa lappen här jag fick, för jag kan säga det var så här. Vet jag. Hej Sandra. Så här fint. Du vet, eldat på kanterna. Som i farmen. Hej Sandra. Vi skulle vilja tacka dig och ge dig en stor eloge för att du är en så stark förebild för unga människor som befinner sig mitt i livet. Med din charm och din med din charm och din starka personlighet har du vuxit och blivit en stor ikon för många unga människor. Du har genom ditt eget sätt att vara präglat din YouTube-kanal på ett alldeles unikt sätt. Vi önskar dig all lycka i framtiden och hoppas att du når ut till ännu fler med din unika och helt otroliga kanal. Alltså, tack så jättemycket. Det var det finaste jag har hört. Som tack för det här året och allt gjort för dina tittare. Får du här med några julklappar. God jul och gott nytt år önskar Flagster.se. Så jag har haft det här nu här. Jag fick ju hem det innan jul, men jag tänkte jag måste visa det för er. Det var så himla gulligt. Så här ser man, det är som en liten julbomb. Åh! Mässingglödlampa. Den här kommer ju passa in perfekt. Och jag har ju sagt att jag behöver mer lyse i min lägenhet. Det här, alltså tack så jättemycket. Åh, det här kommer passa perfekt. Yeah. Sedan ser den ut så här. Och sen sätter man alltså på en sån här dekorlampa. Mm, choklad, min favorit. Alltså om jag köper en lösviktsgodispåse, jag köper bara choklad. Alltså jag kan inte tänka mig något annat godis som är gott, utan det är bara choklad. Och en sån här, de är ju så snygga. Jag har ett sånt här fast ett vitt sen tidigare, men det är typ helt... Alltså det har slutat funka bara. Vars tycker ni jag ska ha det? Och jag har tänkt på det. Och den här var också i plåt. Så mycket snyggare. Min andra som jag har som är trasig alltså. Den är i plast och ganska ful. Men den här såg som hård och sexig ut. Och jag har tänkt att jag vill ha lite mer svart i lägenheten. Jag skulle vilja göra om och göra rätt. Bland allt inredningen. Lite mer som Fanny. Jag ska visa. Jag tror jag visar lite grann om Fannys lägenhet förut. Men hon har det så himla fint. Så jag kan filma nu när jag ska dit. Och sen var det en till grej. En lightbox! Yay! Vem älskar inte lightbox liksom? Det här är ju perfekt, man kan skriva vad som helst. Fuck you all. Nej, nej, man ska ha en trevlig stil när det kommer främmande. Fast det beror väl på. Så ett stort tack till Flagster. Jag kan länka dem i beskrivningen ifall ni ser någonting som ni bara, åh, nice typ. Just det, jackan skulle jag öppna. Och jag tog en smål, det var det jag var orolig för. Oj, ska man ha en medium? Det känns som att just jackor och sådär, jag vill inte att det ska vara för lite. De har jag hellre för stora kläder igen. Men den här ser faktiskt rejält stor ut. Säck, alltså jag fick en brutal ångestattack när jag kollade på prislappen. 5500 kronor för en jacka. Det är ju helt sjukt. Som tur var jag alltså den här på mer än halva priset. Så vi ska se nu. Kom den här att göra mig lyckligare? Nej. Men är det i alla fall varmare? För just nu, alltså jackan jag har, den köpte Fanny på typ såhär Blocket. Eller något. Nej, typ Tradera. Och sen tyckte hon det var ful. Jag bara, okej, jag kan väl ta den. Hon bara, ja, du får köpa den för 200. Jag bara, men du är ju skyldig mig för drinken. Hon bara, okej, ta jackan så är vi kvitt. Och den jackan har jag nu haft. Och den är så skrotig och den är inte varm för 5 öre. Just det är såna här jobbiga läderemballage. Åh, den känns redan puffy och nice. Och just det, den har ju så här, alltså man kan få midjan. Någon slags form på sin vinterjacka är ju kul att ha. Åh, jag känner som mig själv igen! Ja, skön är den då. Och att den är perfekt, det får inte vara att röven inte täcks, då får jag panik. Jag nödduger det här som vinterjacka. Sätt dig på skojten! Oj! Choka då! Nej! Choka den! Oj, förlåt. Jag är för busig med här. Typ för att jag var tyst en hel dag och inte träffade någon människa. Isak är hos en polare och det är tyst och dött i hemmet. Jag har inga hundar för de är hos Fanny. Jag känner att jag fick panik. Men nu är jag med er och nu är allt under kontroll. Jag har vinterjacka
Och jag ska gå till Fanny. Häng med! Say something like you love me and make my day like you always do. Like you always do. Jag har ju gjort en liten house tour, men det här är Fannys hem. Men du måste städa bort julen. Jo, jag vet. Det ska bli så tydligt. Nej! Åh, ni kära paret! En sån här skulle jag vilja ha. Ja, jag håller fan på att torka ihop. Vad fan ska jag göra? Fråga inte mig. Jag vill också få en lite mer svart i min lägenhet. Vad tror du om det? Mm. Jag vet inte riktigt hur jag ska börja bara. Men en sån här bok skulle jag också vilja ha. Jag försöker kolla här, nu är jag hos dig för att få inspiration. Aha. Sån här bok är ju bra. Aha. Och jag vill nog köpa en ny matta. Min är så jävla äcklig. Nu ska vi kolla vad det finns för spel. Ja, men jag såg ett som såg jävligt intressant ut. Kul. Har PewDiePie spelat det här? Jag tror faktiskt inte. Va? Vad kostar vi er? Uff, då är det ju som att man är där. Ja. Nej, det här, Fanny, vi måste köpa VR. Vågar du köra den här? Ja. Nej, fattar du hur rädd man skulle vara? Det är ju som att du är helt själv. Ja. Hallå? Hallå, vad görs? Vi vill verkligen att du ska komma hit. Jaha. Vi har hittat ett spel som vi vill att du ska spela. Åh, nej. Ni kan ju börja utan mig också. Mm. Hur sitter ni? De parar sig! Åh, nej! Viggo! Hej, hej! Kom in! Tack, tack! Okej, nu får du rösta. Den här, Looking at my prince, eller Me sleeping? Vad är det? Nu kommer pappa. Vad gissar? Åh! Kom Isak, vi har spelat dig! Ja, hej! Hej! Varsågod! Tack! Och du går nu då åt andra hållet. You're gonna take a turn. Pratade du på engelska? Ja. For your international power. Du kom vidare! Snyggt som fan, Isse! Vem är Katrin? Jag vet, var det inte Lola vi skulle hitta? Det är bäst att gå in och kolla om vad Katrin gör. Det ser ut som att de äter något kött. Nej, de plågas ju. Men det är inte de som skrik, va? Vad händer? Det där inne, när det händer något. Det här spelet heter alltså Outlast 2. Kan verkligen rekommendera. Det är typ bättre än det förra när vi köpte som heter Slenderman. Det var ganska bra, men jag tror att det här var coolare. Han inseminerar hon. Ja, men Isak, vet inte du vad inseminera är? Du är 30 år. Jag är inte 30 år. Du är 28. Jag är 27. Nu är vi hemma igen. Och det har varit verkligen sen kväll. Men spelet var så himla spännande så det var nästan som att man inte ville sluta spela. Och imorgon hade jag tänkt spela in liksom så här mina favoriter från det här året, 2017, here we come. Men alltså, jag känner att när jag har så här mycket finnar så vill inte jag göra något i livet. Så illa känner jag att det är. Vad fasiken har hänt? Ja, det är inte mycket jag kan göra än att tänka att tiden läker alla sår, även de i ansiktet. Kom ihåg det ordspråket, det är från mig, Sandri Sen, jag skriver det själv. Men nu måste jag som sagt sova, så vi får ses i nästa video helt enkelt. Godnatt! Hold my hand and I'll be